God dag! Som en liten fortsättning på det här med att prata om källkritik vad det gäller vetenskaplighet, så tänkte jag vi tar och fortsätter och prata om just det där ämnet, och ämnet som vi ska prata om är just vetenskaplig hederlighet. Kommer att prata en del om att referera i det här läget och förhoppningsvis skapa oss en bra bild av varför och hur man refererar och varför det är viktigt att referera. All forskning som vi använder oss av bygger på det som vi ser framför oss här. Ett legendariskt citat av Isaac Newton. I have seen further than others, it is by standing upon the shoulder of giants. Det är precis det där som vetenskaplighet handlar om. Det är på det sättet som hela den vetenskapliga miljön har byggts upp. Vi börjar med något som är bevisligen sant. Och till det här som är bevisligen sant lägger jag till lite grann som är sant. Det gör att helheten är sann. Och sedan så gör jag det flera gånger. Och sedan så är det andra personer som gör andra saker. Och då kan jag slå ihop två sanningar. Och slår jag ihop två sanningar och sätter som samman, så har jag en större sanning. Att hela tiden bygga på sanningar och att bygga vidare på sanningar gör att vi till slut har en stor och omfattande sanning som kan tänkas ge ett stöd i fortsatt arbete, så att säga. Inom vetenskaplighet så finns det ett krav på att erkänna ursprunget till idéerna. Det här gör att vi får ett stort nät av idéer som vi väver samman, och det här gör vi inom vetenskapligheten. Vi stärker argumentationer, vi visar på influenser av olika slag, vi sprider informationen, och allt bygger på att vi hela tiden står på giganternas axlar. Det är det som är grundstommen i allt vetenskapligt arbete. Så, det var en liten anledning till varför vi refererar. Nästa fråga är, hur ska vi göra för att referera? Jag har screenshotat min favoritartikel New Directions in Cryptography av Diffie och Hellman. Och vi ska referera när vi citerar saker och ting, när vi sammanfattar saker och ting, parafraserar saker och ting. Om vi diskuterar idéer, teorier, metoder, när vi har diagram eller bilder eller tabeller, så ska vi då referera till den här. All kunskap som jag inte har kommit på ska refereras. Det finns såklart tillfällen när man inte ska referera också. Om det jag berättar är på något sätt allmängods eller välkänt på något sätt, då behöver jag inte referera. Egna resultat, egna ståndpunkter behöver jag heller inte referera till. Sammanfattningar av saker som man har referera till tidigare behöver man heller inte referera till. Så det finns tillfällen när man inte behöver referera, naturligtvis. Alla de här punkterna, de här tre punkterna vi har framför oss här, är ju inte direkt saker och ting som gör det som ens är möjligt att referera. Det är inte alltid helt nödvändigt att referera helt sonika. Någonting som vi inte vill landa i är ju naturligtvis risken att plagiera eller risken att fuska på något sätt. Att använda en källa när man citerar eller sammanfattar och så vidare. Om jag
använder någon annans idéer, metoder, praktiker och så vidare. Om jag översätter någonting, om jag använder tabeller och så vidare, då behöver jag som bekant använda en källa. Så för att inte landa i det här med att plagiera saker och ting, så behöver jag naturligtvis använda källor för att kunna referera mitt arbete. Men frågan naturligtvis kan ställa sig är, hur gör man då för att referera? Vårt bibliotek exempelvis har jättebra guider på hur man går tillväga för att referera. Det finns också skrivet där när man ska referera och i vilket sammanhang som referering är att en nödvändighet så att säga. Det finns olika metoder att skapa sina referat på. Harvard-metoden, Oxford-metoden, jag har säkerligen hört talas om det här tidigare. Huruvida man använder Harvard eller Oxford-metoden exempelvis, som väl är de två största refereringsmodellerna, det är inte det som är det viktigaste. Det viktigaste är inte om jag skriver författaren före eller efter titeln så att säga. Det viktigaste är att jag har refererat. Att jag ger credit till den som har gjort bakomliggande arbete. Att jag påvisar att det som är mitt bidrag bygger på de här individernas bidrag. Det är det som är det viktiga. Att vara konsekvent är dessutom en fördel, att inte använda vissa referenser i Harvard-modellen och vissa i Oxford-modellen. Det kan också vara en definitiv fördel, så att vara konsekvent. Men huvudsaken är att man refererar, att man berättar vilken information som kommer varifrån så att säga. Att göra referenser kan vara ett ganska jobbigt arbete, men det finns programvaror som kan installeras som plugins till exempelvis Word eller BibTeX, som då är en tilläggsmodul till LaTeX, som gör att du på ett smidigare sätt kan hantera dina referenser. Så det finns hjälp att få med att göra korrekta referenser i en text också. Förutom att rent datorprogrammässigt kunna få ner författarna och artiklarna som man använder sig av på ett korrekt sätt, så är det ju naturligtvis en bra hjälpmedel att kunna läsa guider på biblioteks hemsidor om hur man refererar i löptext så att säga. De flesta högskolor, universitet bland annat innehåller väldigt mycket information om hur man går tillväga för att just referera, eftersom refereringen är en sån stor, viktig och grundbult verkligen i allt vetenskapligt arbete, så finns det naturligtvis mycket bra hjälp att få inom det här området. Det var det om källkritik. Jag tänkte vi skulle ta och kika på ett par exempel här också avslutningsvis. Så vi börjar med det första. Du får höra från Fredrik att Lena, hon fick F på provet i engelska. Henrik, har du hört det här från Marcus som hörde det från Elias, och Elias hörde det från Lovisa, och hon har fått höra det från Lena själv, säger hon. Är Henrik en säker källa i det här fallet? Jag tror vi kan komma överens om att Henrik troligen inte är en källa, men det här kan vara någonting att fundera på. Så pausa gärna och fundera igenom det här. Jag sa att du skulle pausa. Nu får du pausa. Så. Då kan vi fortsätta. Så där, nästa exempel som kan vara bra att titta på i vardagen. Anna och Niklas har bråkat på rasten. Niklas berättar för läraren om bråket och säger att Anna drog honom i håret.
Hur gör läraren för att vara källkritisk i den här situationen? Det är också någonting att fundera på, så pausa. Låt oss säga att jag gissade på att ni faktiskt har pausat här. Och om ni inte har gjort det så pausa nu. Hej igen, hoppas jag. Jag hoppas att det har gått några minuter nu sen nyss liksom. Så, det är också ett källkritiskt exempel. Några tips på sidor som hanterar om källkritik. Om ni googlerar på viralgranskaren exempelvis så kan man få en presentation av lite fake-nyheter som har blivit virala. En liten lathund för att kolla källan har Skolverket publicerat på den där adressen. Och Internetstiftelsen i Sverige, som då är en oberoende organisation som ser till att främja utvecklingen av internet i en positiv riktning, har också en hel del skrivit om det här med källkritik på nätet. Så där! Hoppas att det här var givande och hoppas att ni har lärt er massvis idag om källkritik, om hur viktigt källkritik är. Kanske fått reda på lite saker, lite frågor som vi ska ställa oss när vi tar del av information. Och anledningen till att det här behövs överhuvudtaget är ju mycket beroende på att förut så var det en författare som gjorde någon form av berättelse och den här berättelsen kritiskt granskades, och om den uppfyllde måtten så att säga så publicerades den ut till läsarna. I dagsläget så är det ju snarare så att alla är publicister, alla kan skriva vad som helst, alla kan publicera vad som helst, och hela den här källkritiska biten har ju landat i knät på mig som läsare av informationen. Det har blivit upp till mig som läsare eller tolkare av informationen att utföra den källkritiska granskningen. Så det började vi prata om, och sen så har vi pratat om vetenskaplighet, hur man refererar och kanske framförallt varför man refererar. Att stå på giganternas skuldror innebär att man tillkännager och förtäljer varifrån man har fått sin inspiration till det man vill författa. Med de icke helt källkritiska orden så tackar jag för uppmärksamheten och ha det så gott. Hej på er!